I dagens Hello Doha så kommer vi att prata om den okända svensken som kan ta medalj i natt, dopingbråket som skakar om USAs landslag och svenskarnas fartfyllda planer här i Doha. Ja, kroppen kommer ju må skit imorgon så att vi får se. Och så ska jag Petter be om offentlig ursäkt efter en miss igår, eller hur? Ja. Men det kommer vi till senare. Först så måste vi prata om Sveriges okända medaljhopp 20 km gång i natt och Patricius Karlström. Han har ett bra slagläge. Ja, statistiken säger det, hans egna känsla säger det. Han står här och pratar om att han ska ta medalj egentligen. Så förväntningarna är verkligen höga på Perseus. Om man tittar i historieböckerna så har ju Perseus Karlström snackats upp inför väldigt många mästerskap. Men det har inte riktigt funkat alla gånger, eller hur? Nej, det har det inte. Och jag som är cyniker rakt igenom vågar ju aldrig hoppas på något. Utan tror bara att utgår ifrån att det går åt helvete för alla alltid och så blir jag inte besviken. Okej, men jag hoppas att du är lite mer positiv, Ludvig. Hur stor är medaljchanserna? Ja, det är svårt att säga. Hans historik talar emot honom. Annars, den här säsongen talar verkligen för honom. Så jag skulle säga att det är en 25% chans att det blir medalj. Och någonting som verkligen talar för Sverige, det är ett hemligt guldknep som förbundskaptenen Karin Torneklint har tagit fram i yttersta hemlighet. Och som det norska landslaget fick nys på för en liten stund sedan. Är det Kävle som är svenskens trix? Det här ja. Ja. Absolut. Det är så här vi gör med Daniel Ståhl. Ja, men jag bankar lite. Man behöver banka sönder isen när man ska gå gång. Så rullade jag på bankaren och så kom Norge och frågade vad jag gjorde. Så då sa jag att det är så här vi jobbar i Sverige. Att få ordning på våra aktiva. Mm. De såg lite förundrade ut, norrmännen, när de kom. De hade inte riktigt koll på det här trixet. Nej, de har inte lärt sig det, så det är lite ett hemligt trix. Vi får se om de börjar med det de också. Ha? Vi hoppas att det där knepet lyfter Sverige och Perseus till medalj i natt. Och så går vi över till något mer hetskt. Ett dopingbråk som skakar om USAs landslag rejält. Ja, det får man säga. Medeldistansstjärnan Jenny Simpson har gått ut väldigt hårt mot alla som ingår i Nike Oregon Project. Den nyss dopingavstängda Alberto Salazars träningsgrupp. Och där ingår hennes landslagskamrat Craig Engels. Och ja, det blir ju hetskt. Ja, titta på det här. Get him out. That's my reaction. If you cheat, you get banned. I'm a believer in lifetime bans. I wish it was longer. Don't cheat. And then all of a sudden she's trashing everyone. I'm like, Jesus Christ, Jenny. What do you have against me and Jessica Hole when she gets in front of the camera, she gets on her high horse and all this stuff. And I love Jenny as a person and she's been a great role model, but just she needs to chill in front of the cameras and whatever she's trying to get herself into the spotlight. I mean, I would be happy to have a conversation with Craig. I have no personal hard feelings, but I also don't take back anything I said. Oh, herregud Ludvig, vilken soppa det här är. Ja, jag skulle säga ändå att Engels är den stora förloraren här. Det är ju ganska enkelt att fördöma doping, framförallt när det finns en avstängning och en dom, tycker jag. Så är det. Vi får se om de här två kan dricka kaffe tillsammans igen eller om de är ovänner resten av VM. Nåväl, vi fortsätter här i Hello Doha med svensk fokus. För det finns ju några svenskar kvar som ska tävla här i Qatar, till exempel Tilde Johansson väntar vi på i längdhoppet. Men de flesta är ju redan klara. Och vad ska man då hitta på? Vi har hängt i Doha. Har du något bra tips till svenskarna som hänger här? Nej, inte alls. Jag har inte sett någonting man kan hitta på egentligen. Petter? Alltså frukostmatsalen här är helt okej. Ja, och hissen? Ja, den åker mycket. Både upp och ner. Ja, verkligen. Så på vårt hotell finns det spännande grejer. Men jag tror det finns ännu roligare saker att göra utanför stan också. Ludvig, jag vet att du har snokat runt lite. Att det finns planer i det svenska landslaget. Ja, jag vet inte om jag ska hänga ut vem det jag har pratat med. Men det var en kvinnlig stavhoppare. Som bröt staven under finalen. Ja, mer så säger vi inte. Men hon berättade för mig att det finns lite planer på att ge sig ut i öknen, vilket jag tycker låter jättespännande, och åka fyrhjuling. Och hon verkar inte vara ensam om att vara sugen på lite fart. Ja, jag var rätt sugen på det. Får väl regera där istället. Så. Nej, men det är... Ja, kroppen kommer ju må skit imorgon, så att, vi får se när man kommer i säng och när man vaknar. Det är... Det kanske är lite fördom av mig, men du känns lite som en fartgalning. Som en fartgalning? Ja, alltså... Ja, men lite. Jag tror nog att några andra grabbar i truppen är ännu mer. Typ Montley kanske. Ja, vi önskar glad åktur till de svenskarna som vågar på sig där. Och så hoppas vi att det inte blir några skador. Nej, verkligen. Och så lämnar vi sandlåparna där och så har vi kvar oss linslusar här. Ja, och på med säkerhetsbältarna hälsar vi till Nelke Bengtsson och gänget. Det är dags att avsluta Hello Doha.
Inte riktigt kanske. Nej. För att det finns ju en sak till, Petter. Du har gjort ett fel som vi har uppmärksammat som i vår mailkorg. Ja, vi fick ett jättetrevligt mail till Hello Doha-redaktionen i natt. Ett av många som har trillat in såklart. Men där vi först fick beröm för programmet, vilket är trevligt, tack. Men där jag även blev uppmärksammad på ett generalfel jag begick. När jag sa att Sifan Hassan hade en asterisk bredvid sitt namn så sa jag Asterix. Nej! Och det Asterix är ju ingenting man sätter bredvid text, utan det är ju en modig galler som kämpar mot romarna i serien. Det är en jävla skillnad faktiskt. Ja, det är det. Och därför får jag helt oförblommerat be om ursäkt den dagen jag är felfri. Då får ni bygga ett monument till mig, en obelix till exempel. Obelisk. Tack så mycket Petter för den ursäkten. Vi är tillbaka med Hello Doha redan imorgon. För nu går ju friidrotts-VM verkligen in på slutvarvet, no pun intended.